Hej och välkomna. Jag heter Sofie Antonsson och jag pluggar till civilingenjör inom teknisk biologi här på Linköpings universitet. Och jag är just nu faktiskt på mitt sista år. Jag tänkte börja med att berätta vad teknisk biologi, eller bioteknik som det ofta kallas för, vad det är för något. Och man brukar säga att det är samspelet mellan människan, biologin och tekniken. Bioteknik är ett väldigt brett och aktuellt ämne. Och det innefattar allt från produktion av läkemedel och biobränslen till design av material. Och just de materialen kan till exempel användas till medicinska implantat. Bioteknik är också en väldigt viktig del i utvecklingen mot ett hållbart samhälle. Att vi ska kunna byta ut de förlegade metoderna mot nya, resurseffektiva och miljömedvetna metoder och val. Men varför just teknisk biologi? Jag tänkte passa på att berätta om hur jag hamnade här på Linköpings universitet på teknisk biologi. Jag läste natur på gymnasiet hemma i Göteborg och jag kände ganska direkt att det var någonting som jag ville utveckla och jag var redo direkt efter gymnasiet. Jag tyckte att teknisk biologi var en väldigt bra blandning mellan det roliga biologi och de klassiska civilingenjörskurserna som matematik och fysik. För jag tror just att det är inom de tvärvetenskapliga kunskaperna som framtiden ligger. Och bioteknik är snabbt växande inom teknikbranschen. Och jag tycker att det är väldigt skönt att veta att efter min examen så finns det en stor chans att jag får ett intressant och roligt jobb. Jag visste tidigt att det var teknisk biologi jag ville läsa och då återstod det bara för mig att välja skola. Jag gick på massa mässor och passade på att ställa frågor till de olika universiteten. Och jag kände ganska direkt att Linköping var staden för mig. Det är en väldigt trevlig studentstad, både gällande studier och studentliv. De flesta civilingenjörer är på samma campus som kallas för Campus Valla. Och det ger att vi får en väldigt bra sammanhållning och man får ett bra utbyte mellan de olika programmen. Linköpings universitet genomför väldigt mycket intressant forskning. Och det är ju inte bara bra om man vill plugga vidare, utan det ger även att vi har bra lärare. Och i våra olika laborationer i kurser så får vi prova på både metoder, maskiner och områden. Och jag tänkte faktiskt passa på att berätta lite om några kurser som jag har tyckt varit extra intressanta och lärorika. För att ni ska förstå hur bred och intressant min och kanske er framtida utbildning är. I mitt kandidatprojekt så gjorde jag tillsammans med min projektgrupp en matematisk modell för att kunna beskriva hur olika hjärnområden samspelar med varandra. Vi fick hjälp av en forskningsgrupp här på universitetet som forskar inom just det här området att kunna beskriva olika signaltransporter i människan. De lägger också mycket fokus på att kunna kombinera biologi med programmering och matematik för att få fram och byta ut gamla metoder, till exempel djurförsök. Min master är inom sensorer och material i biomedicin. Och det handlar mycket om hur olika material kan användas både inuti och utanpå kroppen. Men det är inte bara där det kan användas inom de klassiska läkemedelstransporter och benproteser, utan det kan även användas i klassiska ingenjörsyrken. Vi gjorde det här projektet tillsammans med en forskningsgrupp som studerar material. Och de i sin tur hade samarbete med Saab där de designade ytor på flygplansvingar för att göra transporten så effektiv och miljövänlig som möjligt. Som ni kanske förstår så har jag fått lära mig väldigt mycket under mina 5 år här på Linköpings universitet. Och just den här kursen som jag läser nu handlar om hur olika hydrogeler kan användas inom läkemedelstransport inom kroppen. Jag vill designa framtidens benproteser. Vad vill du göra?